Alltså kära sjukvård, eran telefontidsbokning öppnar 8.30. Jag ringer 8.29 så att jag precis, så att klockan precis hinner bli 8.30 när telefonen går igång. Och så säger ni så här, för återbud tryck 1, tryck 2 för att beställa arkebusering, tryck 3 för tidsbokning. Jag trycker 3 för tidsbokning. Då går det igång igen. Tryck 1 för återbud, tryck 2 för arkebusering, tryck 3 för telefonbokning. Vi har inga telefontider att boka. Då är det fortfarande klockan 8.30, för det är faktiskt 60 sekunder på en minut. Och en minut är ganska lång tid. Så jag tänkte såhär, det kan inte vara sant, jag måste ju liksom fram. Och liksom, så då ringer jag 2-3 samtal efter, jag tänkte, jag måste ju haka upp sig liksom. Nej, 8.30 så försvinner de sista telefontiderna. Och 8.30 så finns det inga telefontider kvar att boka. Och då undrar jag så här, varför ljuger ni? Det står att ni har telefontid mellan 8.30 och 11.00 eller vad det är. Det har ni ju inte. Ni har ju inte ens telefontid 8.30. För 8.30 så vi har en ledig telefon för tidsbok, eller för återbud, tryck 1. För arkebusering, tryck 2. Vi har inga lediga telefontider. Hur tänkte ni sen? Jag bara undrar. Jag bara undrar. Bea, vad tror du?